Jag ska uppskatta lokalens volym. här då. Och Volym det är ju då 27,4 gånger 22,9 gånger 4,2. Sådär. Och hur räknar vi den här, då? Jo, här så tänker jag mig att vi kan skriva ungefär lika med här. Ungefär lika med. Jag vill höja och sänka det här ungefär lika mycket men vi tänker det att 27,4 det kan vi tänka som 30. 22,9 kan vi tänka som 20. Och det här 4,2 det kan jag tänka som 4. Sådär och det där. Det är då detsamma som 3 gånger 2, det blir 600 gånger 4. Och 600 gånger 4. 6 gånger 4, det är 24. Så 2400 kubikmeter. Så svar. Lokalens volym är cirka. 2 400 kubikmeter.